har gjort den här, den är rostfritt. M6 gänga där nere, M8 gänga där uppe. Och den ska hålla i styrdämparen i ramen. Ska man åka bråttom kan det vara bra att ha en styrdämpare så att den inte börjar wobbla. Jag var lite skeptisk men jag provade ändå att montera styrdämparen på framsidan av, eller ja, baksidan blir det ju, av styrkronan. Gjorde en sån här förlängning bara här. M6 skruv i botten, M8 gänga här uppe och så ja, ett litet fäste här. Men så fort man sätter lite tryck på den här styrdämparen så viker sig bara den här, vilket jag typ hade räknat ut, men jag ville prova i alla fall. Så jag håller på med revision 2. Då kommer den få sitta här på framsidan bakom krossplattan bara. Och så ska jag göra en klämma som går runt gaffelbenet. Och så blir det ett fäste in till den här plattjärnen som sitter fastsvetsat i ramen. Så det här måste funka i alla fall. Det där gick ingen vidare. Jag kunde inte dela den här så som den satt nyss i en trebackstruck. Jag spänner utvändigt, eller ja, invändigt, men spänner utåt, för då om jag slitsar den, då kommer den ju lossna därifrån och säkert åka någonstans vars jag inte vill ha den. Så nu har jag spänt upp den i skruvstycket istället och bara linjerat den med att sätta borren och kolla mot vinkelhake. Ganska bra att ha en 235 mm lång 5 mm borr. Det blev ganska dyrt. Solid hårdmetallguring, sån här skrubbfräs. Inte så kul. Ja. Ja, satte i en annan hårdmetallpinfräs. Får vi försöka en gång till. Fast den här gången kör jag nog inte åt det här hållet. Anledningen var för den där skrubbfräsen gick av, men bara för att den här har varit problem ända sedan jag köpte det här rundmatningsbordet. När jag skruvar en bricka här och drar man åt den, sitter den här precis, ja, helt mot, men brickan trycker på veven, så när man vevar så kommer den ju gänga ut sig. Får man dra åt den flera gånger på varje projekt. Så jag svarvar av lite från den här, så nu glappar den ju. Men då får man ju nästa problem. Nu glappar ju hela rundmatningsbordet. Det får väl inte göra med en hand nu, men kör jag med fräsning så här, då vill fräsen rycka i rundmatningsbordet. Och då börjar det ju få fram och tillbaka. Och då går fräsen av. Alltid är det någonting. Alltid. Så här blev den här ringen, det här fästet, klämman, vad man nu ska kalla den. Och jag har provpassat den, den sitter jättebra på gaffelbenet. Det finns bara ett problem. Och det är att det inte funkar. Ganska logiskt ändå. Om den här sitter här så sitter styrdämparen fast där i. Sitter så här. Och så sitter
tuben alltså på gasdämparen här fast där inne i plattjärnet. Då kommer ju alltså inte den här kommer ju svänga så här. Den kommer svänga så att den kommer ta i krossplattan, så det kommer inte fungera. Jag har provat alla möjliga olika sätt att montera den här på. Så nu har jag kommit på ett tredje sätt. Här ska jag göra en klämma istället som går runt. Det går ju inte att använda, den sitter kvar här, jag har inte tagit bort den. Den här går inte att använda, den blir alldeles för klen. Men om jag gör en klämma som går runt här, plus att den kan ha ett stopp som går mot det där plattjärnet där, så att den inte kan vrida sig. Och så får jag göra därifrån då, bygga upp tills jag har fästet vars jag vill ha det för den här styrdämparen. Så får den sitta på framsidan här, precis som jag tänkte från början. Det här fästet här passar inte riktigt. Hur man än sätter den så, ja, det blir inte bra. För att den här delen, alltså var skruven sitter och klämmer ihop in i diametern, den tar i styröverfallen. Så jag trycker ut det här länklagret och så ska jag sätta det i en annan. Jag ska göra en egen custom sån här som kommer passa på min hoj. Provade att köra med en 18 mm pinfräs och dyka ner för att se om det blir nog bra tolerans för att hålla det här lagret. Och det går väl att limma med Loctite, men jag vill ha en liten presspassning istället. Så jag anade att det här inte skulle gå riktigt, men jag har ju ursvarvningshuvud så det blir väl ett sånt. Det här är varför jag borrar en liten bit och sen backar jag ur och så mäter jag. För just nu är jag ungefär 0,14 mm för stor. Men jag har inte borrat så djupt så att det går ännu att fixa. Så det kommer inte vara presspassning första biten bara. Det kanske hjälper att centrera den. Så det är ingen fara det här, men hade jag nu borrat hela vägen och sen backat ut och mätt, då hade den ju varit lite väl förstörd den här biten. Så där, nu har jag pressat i det här ledlagret eller länklagret, vad det nu heter. Så som den här fungerar är att det ska sitta en liten distans, en sån här, i hålet här. Och den räcker inte riktigt upp till kanten här, så när man drar åt skruven så klämmer man först ihop den så den fastnar runt styrdämparen och sen trycker den mot själva lagret. Så nu får vi väl se om det funkar eller inte. Nu sitter styrdämparen där. Jag har satt i det här fästet som jag just fräste. Nu sitter den ju i den här som jag redan har dömt ut att den inte funkar, och det gör den inte heller. Men jag får i alla fall veta om styrdämparen får plats här vars jag tänkte ha den. Samma med det här fästet. Det är inte heller något snyggt direkt. Jag har tagit den där klämman som jag gjorde och så satt jag på lite fokus pokus här på så att den ska sitta där i alla fall. Så jag ser att allting får plats. Och det verkar fungera bra. Du får just och precis nog lång slaglängd på den här kolvstången.
Så nu måste jag bara göra bättre fästen så att den sitter på rätt plats. Det här fästet är redan klart. Nu ska jag göra ett heat som sitter i de här två skruvarna och så går den hit upp istället för att sitta runt gaffelbenet, för det blir mycket lättare att göra ett sånt fäste. Och sen ett fäste hit på något sätt, var väl trolla ihop någonting. Provar om fästet passar hit nu, vilket det verkar göra. Jag kommer fräsa till och göra det snyggt sen när jag ser att allt funkar. Ändläge där, styrstoppen tar i först. Den tar inte i någonstans här i alla fall. Lite grann kvar på kolvstången där. Hela vägen åt andra hållet. Styrstoppen tar i, det är några millimeter kvar där ännu. Och man får ett hårstrå i alla fall emellan där, så det är ju skitbra. För att kunna få den här att sitta rätt nu i fräsen så har jag kantavkänt på båda sidorna, så jag vet att jag nådde precis i mitten av rundmatningsbordet. Sen måste ju den här hamna också i mitten. Jag vet inte om det är så lätt att se, men alltså vrider jag rundmatningsbordet så hamnar den ju felplockad. Och för att få den här hålet jag just borrat att hamna precis rakt uppåt, så har jag satt i en 50 mm rörstump i hålet. Och så kommer jag kantavkänna där och då ser jag hur långt bort från mitten av själva rundmatningsbordets centrum jag är. Så får jag vrida den tills den stöter bort kantavkännan på rätt ställe. Då borde den ju vara rakt uppåt. Så tänker jag i alla fall. Jag siktar på att hamna på 30 och nu är jag på 30,025, så att jag tror det duger för vad jag ska göra. Här borde jag svarva först innan den ens åkte upp i fräsen första gången.
Måste öppna upp den här innerdiametern här lite grann, men den här är ju inte så lätt att hålla i svarven för att svarva den diametern och mer. Och att sätta den i fräsen och köra med rundmatningsbord eller ursvarvningshuvud känns för jobbigt just precis nu i alla fall. Och den här kan inte greppa på insidan i den här ytan här, den blir inte nog liten. Så nu har jag en annan lösning på det. Och nu kanske ni tänker att det här kommer kasta som fan för att det är en trebackssjuk och en till trebackssjuk. Det bygger på ganska mycket, men jag ska klämma den här runt ett rör med typ en halv millimeter målarfärg på, så jag tror inte det spelar någon roll. Den här borde funka nu, den är 50,56 invändigt och röret på ramen verkar vara 50,4 ungefär, så den borde klämma ganska bra där runt nu. Tror man att man har lärt sig någonting, eller när man körde sönder en 1000 kronors pinfräs för en vecka sedan i det här rundmatningsbordet, det är säkert i samma video. Nej, för jag provar igen och nu har jag chippat sönder den här hårdmetallpinfräsen istället. Men den fräser ännu, så jag tänker inte kasta den i soporna i alla fall. Sådär, nu sitter den här. Jag har lämnat ungefär en millimeter mellan dammtätningen och den här klämman. Så det roterar fritt, det är inga problem där. Nu vet jag att 70 millimeter ovanför det här, precis där vill jag ha fästet för styrdämparen. Så nu måste jag göra någonting som bygger ut från den här och går dit upp. Och det här är min referens, det här hålet. Så får se vad jag hittar på dit. Alla de här fästena som jag gör, det här till exempel, har jag inte ritat upp någon ritning till, utan jag har bara mätt lite och jag har typ gjort en ritning i huvudet och så har jag bara kört fritt hela vägen och så här har det blivit hittills. Jag vet inte om det syns så bra på videon, men om jag sätter en dubb mot här så kommer det börja kasta som fan, för att det här hålet är inte precis i mitten. Det var varmt. Så jag tänkte försöka fixa det med en större dubbhålt borr bara och stoppa dubben emot igen. Även fast allting går rakt, men ja, just dubbhålet går inte i mitten. Så någonting.
Man ska borra de här hålen nu för att kunna fästa den här i andra delen som jag just maskinerade nyss. Så måste man tänka till lite, för jag vill ju ha den här att sitta, ja, precis rakt så. Så då har jag börjat med att klocka in, jag satte upp en axel och klocka in den så att jag vet att jag är rakt ovanför centrum av sjucken. Sen har jag satt den här dit i, och den är ju såklart offset, och för att få den här biten vriden rätt här i nu så har jag satt indikatorklockan mot, för jag vet att när jag har x på 0, då är jag precis i mitten i den ledden, precis i mitten av sjucken. Och nu om jag har indikatorklockan här så står den på 0, och sätter jag den dit så står den på 0. Så eller ja, nog nära, skiljer typ 200 delar. Och jag har lämnat extra gods så jag kan fräsa bort sen så att det ska vara lugnt. Så man inte råkar göra den lite sned eller någonting och så måste man börja om när man har kommit så här långt. Tips till alla som kör med en hylssjuk. När man måste ha en pinnfräs eller någonting, något verktyg att sticka ut längre. Jag har bara hållit i typ sista 10 mm på det här verktyget nyss. Sätter man en liten bit med någonting, det är bara rostfri rundstång det här. Har jag haft här bak då. Så den inte klämmer ihop baksidan men inte längst ut av hylsan. Men det funkade bra, och då fick jag ju ändå den att wobbla lite, så nu passar ju skruvarna ännu bättre. Perfekt. Här kommer jag borra utan kylning, ni kan ju gissa varför. Nu sitter den där. Fästet passar bra som helst, inga problem. Måste snygga till den lite. Ja, det tar ju lite i tanken här, men jag ska ta bort ganska mycket material på baksidan ännu. Kolla bara att allting fungerar. Och i fullt styrutslag så sitter styrdämparen rakt med styrkronan. Samma sak åt det hållet. Inte för att det egentligen spelar någon roll, men så är det. Lite snett i mitten. Man kan inte få allt. Och sätter jag den på max, den här styrdämparen, blir det ganska tungt att svänga, så den funkar ju. Nu är den på 17 klick tror jag, det känns ganska bra. 17 från botten. Jag fräsa till den här lite grann. Och den här måste jag nog göra i rundmatningsbordet, så jag får se om jag inte ska köra av några fler pinnfräser. Det är ganska kul. Det börjar bli lite komplicerat, de här uppspänningarna i fräsen. Nu har jag det här stora rundmatningsbordet för att jag litar inte på det här, men jag har ju knäckt 2 pinnfräser redan. Så jag har stora rundmatningsbordet, klocka in den så att spindeln är precis i mitten av den. Och sen har jag satt upp det här rundmatningsbordet med trebackssjucken, spänt i ett rör och klämt den här runt röret. Och sen nu indikerat in så att själva den här ytterdiametern som är excentrisk mot mitten står precis i mitten. Eller åh, nära i alla fall, typ 500 delar ifrån. Så nu när jag snurrar på stora rundmatningsbordet så är det runt den här diametern som man fräser. Så ska jag sätta det här övre fästet på och fräsa så att den följer kanten, tänkte jag. Man tror man är ganska lätt road, för jag tycker det är ganska kul att blanda kylvätska. Då får man se den här virven som blir i hinken. Det är ju coolt. Thank you.
Så, nu är nog det här fästet helt färdigt. Måste väl kanske lacka det, för jag gjorde det i stål istället för aluminium. För att jag tänkte att om jag har gjort två fästen redan och de inte har funkat för de var för klena eller inte passade, då gör jag fan i stål och ordentligt nu. Det här kommer funka. Så, ja, måste väl lacka den eller någonting. Men det här blev nog bra. Ja, vi sitter där. Det är väl kvar. Fila till någon liten kant någonstans, typ här var skruvhålen kommer ut, där en vass kant där nu. Och så lite lack på det. Den här är jag nog den enda som har. Det är en specialgjord liten kåpa som sitter här i kolfiber. Och den är Fredrik Kjärman som har gjort åt mig. Han är med på Two Stroke Rider Mopedforum, han också. En av moderatorerna. Så tack som fan. Om det nu var Fredrik eller Gustav, jag är inte säker. Eller kanske både och. Vem som än har gjort den, så tack. Ja, och den har lite utrymme åt alla håll här. Det finns ja, 1 millimeter emellan kanske. Jag har gjort den här så att den har en liten förhöjning här. Så skruven här under får plats. Det är nästan så att jag har tänkt till när jag har gjort det tredje fästet. Det kunde man inte ha förväntat sig. Så, det jag har gjort nu är bara att behandla dem med blåneringsvätska från Stockholms vapenfabrik. Det här är samma rostskyddsmedel som man använder inom vapenindustrin. Men jag är rätt säker på att det här inte håller helt mot rost. Men jag lär ju märka att det är så lätt att sätta på, så jag kör det på det här istället. För jag är otålig och orkar inte lacka just nu när det är så lite grejer. Jag monterar dit dödmansgreppet igen. Det är en skruv som fattas för att fick inte plats riktigt, så jag fräste bort lite från undre överfallet. Men nu sitter den här där. Den får då ingenstans. Det börjar närma sig nu i alla fall. Jag måste göra någonting åt choken. Tänkte att jag kanske har här någonstans. Chokreglage. Och då hade jag ju här chokreglaget som jag fick med när jag köpte med förgasarna. Köpte 2 stycken förgasare, så fick jag med en sån här. Tänkte jag använda den. Gjorde jag så här en gång. Och den gick av. Så nu måste jag ju fixa någonting dit också. Jag tror nästan att jag ska köpa en. Ni kanske undrar hur det gick med den här när jag tappade den typ i förra videon. Och det blev ingenting. Den får in i svetsen. Men jag tog emot den så att den vilar lite grann mot svetsen. Jag hittade inga lackskador. Fan vad skönt, tänkte jag. Så ställde jag den upp. Repade jag där i verktygsvagnen. Så drog jag ett streck där. Men skitsamma. Det är plast så det rostar inte. Och det där syns inte. Så jag kunde inte bry mig mindre.